Eriksson då och sedan Savard på tredje platsen. Ja, kom igen Frida! Pumpen då och är intressant här att se då dels vilka som kommer etta och tvåa men även om vi har någon trevlig tid här. Bra. Just nu så ser det ut att bli Ek och Sanad. Johansson försöker att kämpa sig tillbaka i löpet, men det går inte. Är det Salad som utmanar om segern hit? Han fixar det till slut också på 4.08. 4.10 då ungefär på Johansson som trea. Har du kissprov igen då? Va? Kissprov. Vi ska ha prisutdelning pojkar 17 längdhopp.